Så. Det är bra Felicia, du putsar nu allt noga. Och här jobbar vi med... Vad jobbar vi med idag, Kjellson? Idag jobbar vi mest med finjustering. Finjusteringar, ja. Är det som är där framme också? Ja, finjustering. Under huvudet. Hallå Anders. Är ni domare nu? Han hade ju för stor för att sitta i stolen. Du får ju titta upp i kameran här. Hur går det? Ja, jag växlar nog lite här mellan oss, tror jag. Ja, man gör nog det verkligen. Jag håller nog både här och Man gör nog så. håller Jag ser det som att man hade tummarna på dem. Så, vad bra Felicia. Är den ren nu, bilen? Vad bra. Ja, man gör nog det. Man gör nog det. Jag tror inte man orkar annars. Finjustering som sagt. Snart är det knutstopp. Adjö.